Hej, jag sitter och kollar på rally-testa på YouTube. Jag har kollat på alla de här filmerna, kollade just nyss på dieselisen att ploga snö till exempel. Och det jag tänkte på det är att ibland när man var yngre gick det undan ibland. Och då var det ofta efter man åkte fort. Man kanske bara släppte gasen liksom. Och så kommer någon kurva efter. Och det var också där som det kunde vara farligt, man kom dåligt i den kurvan. Så det gäller att tänka sig för när man gör så här drastiska grejer, att det går undan. Att efter man åkt fort och släppt gas och grejer. Man kanske inte bryr sig om att bromsa, utan bara släpper gasen. Och då märker man att det går lite väl fort. Jag berättade nyss i en film att jag avbröt den för att jag visste inte vad jag ska säga. Jag höll på att prata om, jag lägger upp den också, fast jag bara avbryter. Jag pratade om en fiktiv motorcykel jag ritade från 1905 och att jag åkte med min gosse på ett ställe ganska fort. Och så undrade jag hur fort det skulle gå och komma upp i, min fiktiva cykel kom upp i dit över 100 på det stället. Och det som har kommit upp i modern bil också, så var 150 hästar. Den där cykeln var från 1905, 2,5 liter. 28 hästar brutto. Bara en växel då. Den gick, jag bara växlade för lite över 100 bara. Då kom upp på 106. Jag fick tippa. Och jag kom upp i 180 med min gussi på det stället. Och just efter det, då var det så att jag bara släppte gasen och nästa kurva. Men då märkte jag att det gick egentligen för fort. Då kunde jag bromsa ner. Men ja, man liksom, ja, nu är det klart. Men det gick ganska fort ändå. Kanske gick 130 nästa kurva också. Jag åkte ner från i Vidbo ner från, kom för har åkt förbi kyrka, så en skarp höger och så en lång raka med lite uppför och en vänsterböj mitt på rak innan backen då. Och där håller man ju fullt då. Så var kul att veta om man skulle komma upp med en R1 som är min guss 84 hästar original, och jag västade den sen, men jag tror det var innan jag västade. Och en R1 är 200 hästar. Och då måste du komma upp med den. Eller ett här Kawasaki Turbo som är över 330 hästar. Man kommer inte, om man har en grej som är dubbelt så stark, då brukar man få axeln noll till en viss hastighet på halva tiden. Ungefär, på en växel och så vidare. Men en viss sträcka. Man kommer ju längre också på samma tid. Så att på en sån här sträcka, en sån här Kawasaki som är fyra gånger så stark då. Man kommer inte upp i fyra gånger så hög fart. Utan man kanske kommer upp i, vad säger jag, han upp i lite för 180. Man kanske kommer upp i, jag ska gissa på om det är 250 kanske. Det tror jag. 260 kanske till och med. Så att varje kilometer går åt mycket kraft för att öka. Och det brukar tänka, jag kommer ihåg första gången jag hörde att så här rekordbil, det var 53 000 hästar och åkte lite över 1100 någonting. Ja, så mycket kraft och inte gå fortare. Det är väl, hade väl kanske gått fortare om det var bara kraften som avgjorde ju, som man skulle kunna åka också. Och det är ju så här saltök när man åker på det. Men det var flygande kilometer. Men och det hade väl säkert gått och åka fortare. Med så mycket kraft. Men det går, en kilometer går jättefort ändå ju. När det går så här fort. Så att det går åt väldigt mycket kraft. För 100 kilometer i timmen skillnad. Om man ser på flygande kilometer. Det här var alltså min fiktiva värld. Den vägen finns ju kvar. Fast nu är det asfalt. Och det var när jag åkte också. Men det som var fiktigt 1905. Då var det grusväg. Jag hade gjort en serie. Två motorcyklar. För tillverkning, alltså fiktivt va? Och en rekordmaskin och sen traktor. Och då var det, jag gjorde traktorn först och så den var tvåcylindrig fyrtaktare på 1,6 liter drygt, lite över 1000 kubiktum. Men hade jag tänkt på att jag hade gjort motorcyklarna först, då hade jag gjort traktorn likadan, en cylinder för att få så lika som möjligt. Och sen motorcyklar gjorde en cylinder, alltså fiktivt. Och då var det en 100 kubik, eller 109 kubik egentligen. En hästkraft. En 500.
Och den var 533 kubik. Och 4 hästar. Och det var så bruttohästar som var på den till marknaden. Och sen gjorde den här fiktiga motorcykeln. Den var 2,5 liter. 2548 kubik. Och den var 28 hästar brutto. Och det var vid 1500 varv på den. Och så att jag tänkte stor förgasare. Sidventiler som lyfte mycket. Stora ventiler. Och 4-tums avgassystem jättegrovt. Och då tänkte jag att... Så att den skulle vara klen på låga varv. Så det skulle kanske vara 22 hästar någonting om det skulle gå fint. 1500 varv. Men jag hade 28. Så att, och bara en växel. Så vid låga utväxeln går 106 då. Och det var eller ungefär det var det man kom upp i toppfart då. Målet var nog 100. Men nådde 106. Man får ju fantisera. Det var ju fantasi bara. Och, men upp till 60 var en slö. Och sen stack det iväg. Ja, och sen i fiktiva världen så gjorde jag sen att de var åkte vid Sala trakten. Då var en högt växel, då gick han lite 130 då. Men det var ju remskivor som bytte skivor, remmar då. Skivor för att få olika utväxlingar, och två utväxlingar. Då åkte man flygande kilometerna. Och 2,5 liters motorcykel då. Och den var ju också då tänkt att ja, jag tänkte mig lite utanför boxen mot man hade på en stor förgas och stora grejer. Så han var tom på botten liksom. Man fick vara försiktig med gasen. Men sen fick man desto mer kraft sen. Öka. Men däremot landsvägscyklarna, då ville man ju ha driftsäkerhet och mycket botten så. Och 4 hästar, då gick 100 kubikan, så 109 gick ungefär lite över 30 och 500 som var 543 kubik och 4 hästar, den gick lite över 50 och alla hade bara en växel på olika system. Och jag tänkte mig, ja, igår var katten så slöv och rädd att den skulle gå bort när som nu har pingat till, jätteglad alltså. Han är 14 år, född sommar 2009. Ha, jag vill bara säga vad det jag skulle säga från början egentligen. Det var ju att ja, det är lätt gjort, man gör grejer. Man gasar på sig, sen, men, och så är man väldigt koncentrerad och gör grejer. Sen sekunden efter, det kanske då det kan vara som farligast. Liksom. Ja, men det var ju otroligt maskinagussen på när det väghållning också. Så man hade ju bra fart innan. Innan den rakan började. Sen var, och den var ju också så här lite tom i botten. Så att man fick, när jag kom upp i fart sen då gick jag bättre. Man växlar för det också. Då gick han ju bättre. Ja, Gus 850 Lemanen vit hade jag. Sen togs den upp till 1100 sen. Från 844 till 1082 kubik. Ja, ja. Den där rekordmaskinen gjorde, den var i fantasin då 142 gånger 161 mm cylindermått. Hej då.